Jag utbildade mig till civilingenjör i miljö- och vattenteknik i Uppsala. Jag tog examen 2007. Under den studietiden så kom jag i kontakt med det med peak oil och klimatförändringar igen. Jag gick en kurs där i Uppsala som handlade om det. Som var en riktig ögonöppnare som vände allt upp och ner för mig. Och när jag tog examen 2007 så köpte vi huset här i Kanchund. Och det var mycket på grund av det, att vi var väldigt rädda för framtiden. Vi trodde att det skulle bli kollaps när som helst. Det kändes så skört, det systemet, när vi hade lärt oss om hur energisystemet fungerar, hur samhället fungerar, hur skört det ekonomiska systemet är. Så tänkte jag, men det är liksom 2-3 år, sen måste det kollapsa bara. Det är så ohållbart det här, det går inte. Vi måste ha något ställe på landet som vi kan fly till när städerna går under. Och det var ganska kort bäst före datum då i mitt huvud på det där. Och samtidigt så måste jag, för att jag är tvungen att ha någon slags inkomst eller försörjning, så jag hade någon idé om att jag skulle ändå göra någon slags karriär och ha den här platsen som en tillflyktsort och en säkerhet för den här dystra framtiden. Och, ja, så jag sökte lite olika jobb, så fick jag ett jobb på Vattenfall som någon slags klimatstrateg, kanske man kan säga. Så jag jobbade med ganska högt uppsatta personer i organisationen med att undersöka hur kan det här företaget anpassa sig till den framtiden som vi kan räkna med. De var ju också väldigt medvetna om både klimatförändringar och vissa där i alla fall också om de ändliga resursernas ändlighet, helt enkelt. De fattar att det kommer behövas en energiomställning så småningom. Så jag hade någon idé om att det skulle förändra det företaget inifrån. Hur gammal var jag? 25 liksom. Tänkte jag, men då ska jag lära dem om peak oil och liksom, då blir det bra förändring. Det är väl ett stort, väldigt mäktigt företag, rätt ställe att gå in i. Och man får en bra lön, liksom. Det var lite så här, båda delar. Men det jag märkte ganska snabbt var ju det, så att de är liksom så fasta i den dynamiken som vi har byggt upp och de strukturerna, så att de kommer ju aldrig ur det här. Så även om de hade insikten om allt kommer att gå åt helvete egentligen, så lyckas de ändå inte göra någon verklig förändring, utan vi måste ändå skapa pengar först, liksom. Det är viktigast att skapa avkastning och växa. Vi måste växa och köpa upp andra bolag och sånt där. Så det var en ganska stor diskrepans mellan hur folk tänkte inom företaget och hur de agerade i slutändan egentligen, eller vilka konsekvenser det blev i agerandet. Och för min egen del märkte jag ganska snabbt att jag kommer aldrig kunna förändra det företaget, utan det förändrar mig. Och kom in i det här karriärsracet, liksom, de här ständiga snabba belöningarna. Man får de här första snabba karriärstegen, och lönehöjningarna fick jag ganska snabbt i början också. Det typiska så här lockbeten, att man kan fösas in i systemet och prestera mer och mer och mer. Det funkar liksom inte. Det blev en för stor kontrast mellan mina ideal och den verklighet som jag var i, där pendlingslivet till Stockholm varje dag från Uppsala, och jättelånga arbetsveckor, 60-70 timmar varje vecka, och superintensivt, aldrig någon riktig paus, utan det var liksom alltid nästa möte som skulle förberedas. Så att jag höll på att bränna ut mig på ett sätt, men också känna att det funkar inte liksom, det är inte jag längre där. Så då började jag leta efter något annat, och då hade vi hela tiden haft det huset i Kanchund som en slags tillflyktsort som vi kan komma till på helgerna bara för att vila upp oss lite grann. Och bara att få den kontrasten, det lugnet här, var ju väldigt viktigt i den här min egen inre omställning egentligen mot att jag måste ändra mitt liv och hitta något annat. Och sen var det väl liksom olika saker som samspelade. Dels en kurs som jag gick här, en högskolekurs som heter Bärkraftigt byggande och boende, som handlar om hur kan vi bygga hållbara hem. Det var inte själva kursinnehållet som var det som var omvälvande, men att dels att kursen gick här i Kanchund av en slump, att vi, både jag och min sambo, gick den tillsammans, att vi fick vara här, tvingades att vara här även under den kalla, mörka årstiden, och lärde känna massa folk som bor här. Den gick under ett helt år på halvdistans, den här kursen, och så var det en studieresa där vi åkte runt till olika ställen, kollade på allt från sådär superexklusiva miljonpassivhus med senaste high-tech-lösningarna till några som hade byggt om ett gammalt torp till handbalshus med superenkla medel. Och det var de faktiskt i Skåne, tror jag var det, som hade störst inverkan av alla ställen vi besökte under den här veckolånga resan. Att de levde på en 25% tjänst, hela familjen, och hade gjort allt själva, och de utstrålade så mycket lugn och harmoni. Och då tänkte jag, men gud, om de kan leva så där, borde jag väl också kunna göra det. Men jag var inte riktigt redo då, för att 2009 var det. Släppade helt med sig upp mig från Vattenfall och fick en doktorandtjänst i Borlänge på Högskolan Dalarna. Där jag hade som uppgift att
undersöka hur man skulle kunna halvera energianvändningen i Dalarnas småhusbestånd. Alltså alla villor, det som är de allra flesta husen är ju småhus i Dalarna. Men det jag kom fram till egentligen var inte att det handlar om teknik eller så, att vi måste bygga en massa passivhus eller så, utan det handlar om att renovera de gamla husen och göra det så enkelt som möjligt egentligen. Att det var en väg framåt. Det mest samhällsekonomiska, om man tänker på hur mycket det kostar och hur mycket man får och sånt där, det var ju att göra det själv med naturmaterial. Gå ut någonstans på åken, gräva upp lite lera, köpa lite halm, leklina väggarna för att få bort draget och sen sätta lite tätningslister runt fönstren, så har man vunnit jättemycket redan. Och det gick ju inte hem hos mina finansiärer riktigt, eller de som var med och stöttade det projektet. De ville gärna att men det ska vara mycket nybyggnation, high-tech och sånt där. Så att det fanns ingen mottagare för den typen av insikt, utan det var inte alls det de ville höra av mig, fick jag känsla av. Så gick jag en certifieringskurs i permakultur design i Skåne, och då var jag fortfarande doktorand, men det vände ju också allt upp och ner. Liksom nästa grej efter den peak oil-grejen som försatte mig någon slags känsla av maktlöshet, att jag kan inte göra någonting annat än att fly ut på landet och bunkra mat och hoppas på att jag ska överleva den här stora kollapsen som vi står inför. Så fick jag plötsligt redskap på den här kursen till att jag kan faktiskt göra något bra av det här. Det är liksom en stor chans att äntligen ställa om det här hemska industrimaskineriet till något som är roligt, som ligger mer i linje med vår egen natur också egentligen. Så jag kände plötsligt att jag har massa möjligheter, som från den här känslan av maktlöshet kommer till en känsla av möjligheter. Men då var den här doktorandtjänsten i vägen för det lite grann. Åka iväg till Borlänge med bil och sitta framför en skärm hela dagarna, det var ju liksom inte alls i linje med det. De möjligheterna jag såg efter att jag hade gått den här permakultutbildningen. Och då under den utbildningen föddes idén till att man bygger upp någon slags demonstrationsverksamhet här i Stjärnsund. Det var det projektarbete jag gjorde tillsammans med några som kom hit som inte hade varit i Stjärnsund tidigare. Och de såg hela bygden med nya ögon. De såg en massa saker som inte jag såg. Alla möjligheter som fanns och infrastrukturen som fanns på plats och andan som finns här i bygden. Och så de var väldigt peppiga där och tyckte, ska vi inte dra ihop någonting här? Och så fick jag tips om att man kunde söka EU-pengar för den typen av idéer. Fick det beviljat för ett år, kommer inte ihåg om det var kanske 350 000 kronor, det var inga stora summor, men det var ändå tillräckligt så att vi kände, här finns det faktiskt, där kan vi prioritera, vi får lite betalt för den tid vi lägger på det här. Och då startade vi det här lärandecentrumet för permakultur, anordnade kurser en hel del, en egen certifieringskurs i permakulturdesign. Det var egentligen det som vi ville sprida den kunskapen här i trakten. Vi hade många praktiska kurser i timring, i olika odlingstekniker. Skogsträdgårdsodling hade vi också första året direkt. Vi byggde upp ett permakulturbibliotek som finns kvar idag också, som är offentligt med en stor samling permakulturrelaterade böcker. Och vi hade ett stort evenemang, en konferens som hette Synvända, där vi bjöd in massa olika människor, bland annat David Jonsson som var huvudtalare där, som pratade om kollapsen och de hoten vi står inför. Och så var det andra som hade mer uppbyggande föreläsning om vad kan vi göra då liksom i den situationen som vi är inne i. Och allt det gick ju långt över förväntan, hur många människor som vi nådde ut till, och att det blev världens inflyttning också på något sätt i och med det här projektet. Att vi, jag vet inte hur många vi är uppe i nu, men det var väl ett 20-tal personer som flyttade in under den här projektperioden 2013-2014 av det EU-projektet bara då. Och de flesta stannar kvar och det har tillkommit ytterligare ganska många. Alla håller inte på med odling eller liksom djupgående omställning, man ska säga, men de sympatiserar med de idéerna alla, och många håller på praktiskt med det också, så att det har ju berikat bygden väldigt mycket, den inflyttningen. Så vi blev ju väldigt omtyckta bland de här EU-finansiärerna också.
eftersom jag hade ändå lyckats skapa sysselsättning, att jag kunde säga upp mig från doktorandtjänsten. 2013 slutade jag sista december och kunde jobba då. Från 2014 har jag kunnat jobba på heltid med det egna företaget då, som håller på med kursverksamhet, plantskola, visningar här. Vi har ett förlag också och så vidare.